Hej! Det var kul att vara här först och främst. Vi tänkte börja med att innan vi säger någonting om vilka vi är och vad vi gör så tänkte vi börja med att visa en video för er. För jag tror att det är mycket bättre att låta andra tala om vad vi gör. Jag tror det kommer bli bättre. Så vi kör den först. Positivt överraskad. Jag har lärt mig jättemycket samtidigt som jag har lärt känna väldigt många nya häftiga människor. Jag har lärt mig både fronten och backen, lite HTML, GitHub, CSS och Python och Django. Och jag vill fortsätta så att jag kommer hem. Det här var då bilder från vårt första CodeCamp. Mitt namn är Sandra. Jag heter Hanna. Vi driver en organisation som heter Tjejkodar, uppenbarligen. Det vi gör är CodeCamps för tjejer. Så att vi tar egentligen ett gäng som väldigt gärna vill lära sig programmera, som är superinspirerande och jättegrymma. Sen parar vi ihop dem med en jättegrym lärare där vi hjälper till att sätta ihop kursmaterialet. Och sen åker vi oftast i alla fall iväg, så man får lämna sin vardag och kunna fokusera på någonting annat. Och det blir en jättekul grej av alltihopa. Så att det var som sagt i Spanien. Vi har gjort ett till efter det också. Där har vi inte filmat så mycket. Men det som är intressant med det här är att för 6 månader sedan så fanns det inte ens en tanke på att göra det här. Däremot så fanns det en tanke om att vi ville lära oss själva att programmera. Vi kan inte programmera, vi börjar med att säga. Så det är ett högst egoistiskt initiativ på så sätt. Utan det här var ett sätt som vi ville lära oss programmera på. Och försöker klicka här. Däremot så la vi upp den här posten på Facebook, på våra privata Facebook-sidor den 12 april i år. Där vi dels skriver att vi känner oss väldigt handikappade när vi inte kan programmera. Vi känner oss handikappade. Vi jobbar inom teknik, båda två. Vi jobbar väldigt nära programmering. Vi kan ju inte utföra vårt eget jobb nästan. Vi måste ständigt ha någon annan som gör våra idéer. Och det blir inte alltid som vi vill, kanske. Sen skrev vi att vi vill göra någonting åt det här. Jag ska läsa här. Men sen kommer då själva idén här. Så vi vill ta med oss ett gäng tjejer och en grym lärare till en veckas CodeCamp i Spanien i sommar. Vi tar redan nu emot intresseanmälningar. Sugen, frågetecken. Copy. Ja. Jag tänkte bara tala om lite vad vi tänkte när vi la upp den här, översätta den här. Ett gäng tjejer, vi tänkte, om vi blir 5 personer så åker vi. Och då tänkte vi 5 av våra kompisar. Grym lärare, jag tror vi också tänkte någon typ av våra polare som kanske ville följa med. En veckas CodeCamp i Spanien, vi tänkte absolut programmera, det var nyckeln. Men vi tänkte hyra kanske en Airbnb-lägenhet och liksom husera där under en vecka och sen också ha väldigt, väldigt kul. Det som var väldigt spännande med den här var att efter 12 timmar när de hade legat upp på våra privata Facebook-sidor så hade vi 120 personer som hade klickat på den här länken och fick intresse med sig. Ja, på den här hemsidan då också. Vi hade slängt ihop i ett CMS-system. Vi har ju inte lagt upp en bild. Write a 3-sentence pitch for your event here. Vi har missat något fält i det här CMS-systemet. Uppenbarligen. Men det här räckte för att 120 personer skulle känna att det här vill jag följa med på. Och det är ju helt sjukt. Och jättekul. Men framför allt så var det liksom enormt mycket ångest. För att vi dels vad vi lovat 120 personer. Kan vi ens göra det här? Vi kan ju inte programmera. Så det är det första problemet. Och sen också, när vi kom in till jobbet, för det var en söndag, på måndagen så hade vi våra mejlkorgar
och telefon, allt var fullt med folk som, så här, mail från folk som ville åka med, som ville ha mer specifikationer, som vill, alltså lärare som ville lära ut, riktiga lärare. Och också företag som ville vara med och hjälpa oss i det här, också så här, journalister. Så att ångesten var verkligen så här, total alltså. Men det finns ju två, vi såg ganska tydligt två vägar. Det ena var att så här, krypa till korset och säga att så här, det här finns inte. Och åka fem kompisar till Spanien. Alternativ två var ju att skala upp det ganska direkt. Och det var ju det vi gjorde och vi är väldigt glada för det nu. Så vi började svara på de här mejlen från lärarna då och säga att så här, vi kanske ska ses. Och sen, jag tror det var typ den värsta och mest hektiska veckan i vårt liv förmodligen, när vi satte ihop vårt första kodcamp. Men det har ju blivit två kodcamps nu. Det första var i Spanien. Där lärde vi oss lite, eller ganska mycket, det var en hel vecka. Vi började med så här, GitHub, utvecklingsmiljöer, gick ut på frontend, backend och sen i slutändan så publicerade vi alla en sajt. Och sen så var vi också i London. Hans Rosling var där, det är kul. Och det här är från London. Där samarbetade vi ihop med iSettle. Så de hjälpte oss med den tekniska biten och tog in liksom folk som kunde göra själva kursmaterialet. För det kan ju vi fortfarande inte, även om vi nu har en bättre hum om hur man gör faktiskt. Men det som är lite kul är att det var, när vi sålde biljetterna till de här campsen så var det ungefär 500, mellan 500 och 600 personer som försökte köpa de 20 platserna. Det är helt sjukt. Och jag tror vårt London camp sålde slut på 2 minuter eller något sånt där. Så att det finns ett enormt stort intresse för folk som vill lära sig programmering om man bara hittar rätt sätt att göra det på. Vi skulle idag vilja dela med oss 3 insikter till er. För jag tror att det är många av er som gör, eller kanske vill göra liknande grejer eller jobba på företag som sysslar med sånt här. Varför vi tror att det vi gör funkat så pass bra och fått rätt mycket uppmärksamhet. Hoppas att ni gör någonting av det sen. Vi tänkte börja med att utgå från er själv. Man är oftast inte så unik som man tror, tyvärr. Vi började med hur vi ville lära oss programmering. Och om ni har liksom en idé eller en tanke så finns det förmodligen ganska många som har exakt samma tankar som er. Och som jättegärna vill följa med eller hjälpa till eller i alla fall liksom vara med på eventet i vårt fall då. Vår tanke var att vi behövde åka bort från vår vardag. Vi behövde fokusera på det här. Både bort från våra mailkorgar typ. Och alla de i den här bussen, de håller helt med. De följde med oss. Sen var det väl några hundratals till som ville köpa biljetterna. Också de som åkte till London håller helt med att man måste åka bort. Och det var vårt sätt. Och det blir också så himla mycket roligare om man gör någonting som man själv tycker är kul. Vi tycker det här är jätteroligt att få resa runt och lära oss programmering. Så att, det är liksom tipset. Sen finns det alltid de som inte håller med. Det här är någon... det här är i kommentarsfältet på Feber. Vi får alltid också väldigt mycket härliga kommentarer. Ja, här är någon. Jag har tagit bort namnet. Förhoppningsvis inte någon av er. Men ska man ha lite realistiska kodamiljöer kan man ju hålla kursen i en oventilerad källare någonstans i norra Sverige. Jag kommer ifrån norra Sverige. Jag tycker ju jättemycket om norra Sverige. Däremot så känns inte en oventilerad källare för mig särskilt superinspirerande. Och jag vet inte hur många av er som jobbar i en oventilerad källare heller. Jag tror inte det. Min bild av programmerare är ju snarare att de typ så här, äter gratis mat, har pingisbord, spelar PlayStation och har det ganska bra. Liksom. Och vårt sätt var, vi ville mycket hellre göra i Spanien än att göra i en källare. Och jag tror också att om vi hade blivit tvingade gjort i en källare så hade vi nog inte tyckt det var så kul. Och då hade det nog inte blivit särskilt bra heller. Så det finns alltid de som inte kommer att hålla med er, men de kan man också strunta i. Nummer 2 då. Att sätta ihop ett kodcamp tar extremt mycket tid och vi har jobbat väldigt hårt för varje camp. Men med det sagt så tycker vi också att det är väldigt viktigt att liksom bjuda in varje deltagare och liksom få med dem i processen. Vi uppmanar dem att bli en del utav Tjejer kodar. Vi tror på att skapa liksom ett transparent klimat där alla känner sig delaktiga. Och det här behöver inte vara liksom något komplicerat. Vi kan trycka på den. Det kan handla om en enkel grej som ett Instagram-konto.
Under Palma så lät vi varje deltagare ha hand om en dag där de fick berätta om sin upplevelse från tjejkodar och med egna ord beskriva vad de faktiskt gör och lär sig. Och det här var superkul. De kände sig liksom jätteinvolverade. Men det var även roligt för de som satt hemma och liksom följde oss på distans. Upp mot, jag tror jag, 16 000 personer följde vårt senaste kodcamp. Så det är många som är intresserade av att se vad vi gör. Det här har även gett liksom ringa på vattnet efter. En vecka efter att vi kom hem från vårt första camp så hade vi redan bokat 2 nya träffar att ses igen och fortsätta programmera. En av tjejerna satt tillsammans med sitt företag ihop en meetup-grupp för att lära fler tjejer programmera. Så att det är verkligen någonting som ger ringar på vattnet och sprider sig. Och vi tror att liksom, bara genom att vi har skapat den gemenskapen där alla får vara med och bidra och liksom själv sätta sin prägel på det är mycket av orsaken till det, eller tack vare det. Den sista insikten är kanske också den viktigaste. Våra kurser ska inte vara något hittepå. Både Hanna och jag har pluggat på KTH. Vi har läst flera Codecademy online tutorials, hur man lär sig programmera. Men efteråt så sitter man ändå där och så här, vet inte hur man startar. Hur får jag min hemsida live? Hur sätter jag ihop det här programmeringsspråket tillsammans med det här och faktiskt skapar en produkt? Jag har ingen aning. Så man är ändå lika handikappad som man var när man började. Så därför har vi liksom som ett konkret mål att efter varje tjejkodarkurs så ska du gå därifrån med en konkret produkt som du liksom kan visa upp för dina kompisar och fortsätta jobba på. Det som är lite kul, när vi sålde vårt första kodcamp så nämnde vi ingenting om vilket kursmaterial vi skulle ha, vilket programmeringsspråk de skulle få lära sig, vem som skulle programmera. Det enda vi sa var att i slutet av den här kursen så kommer ni komma ut med en hemsida som ni har gjort helt själva från början till slut och den kommer ligga uppe live. Och bara liksom att vara konkreta med liksom slutprodukten så fick vi flera hundra som var intresserade. Och vad den här slutprodukten då kan vara, det är lite olika. I London så gjorde vi to-do-appar som blev Chrome extensions. I Palma så byggde vi quiz-sajter. Och bara genom att liksom låta alla få lägga in sin egen personlighet, som ni ser så ser de väldigt olika ut, trots att vi följde liksom exakt samma tutorial steg för steg, så har de ändå fått skapa någonting som är unikt och som de själva kan vara stolta över. Och det är så vi vill att varje kodkamp ska avslutas med. En stolthet över vad man faktiskt har lärt sig. Och detsamma gäller lite för mig och Hanna. Om vår resa började i ångest och panik och vad har vi gett oss in på, så har den känslan nu övergått till en stolthet. För att man kan åstadkomma så otroligt mycket på en vecka. Och det finns så jäkla mycket engagemang och driv bland de kvinnorna som vi ser som åker med oss. Och sen också att inflika här att vi frågar våra deltagare när de har kommit hem så här. Massor med saker, men en grej är om de skulle vilja fortsätta, om de kommer att fortsätta programmera. Och i stort sett alla säger att de kommer göra det. Och det tycker vi är så himla, himla kul. Och vi är ju glada om en person gör det. Men just nu har vi väl 40 som i alla fall har gjort någonting efteråt. Och det är jätteroligt. Och många tar också, alltså får mer tekniska uppgifter på sin arbetsplats. Och vi tror ju inte att man blir programmerare på en vecka. Det vore ju att vara lite naiv här. Men däremot så får man mycket ökat självförtroende att kunna fortsätta själv. Och det syns väldigt tydligt. Inför nästa år då, vi har väldigt många planer. Ja. Av alla dess slag. Vi vill jättegärna prata med er som är intresserade av att vara med oss och hjälpa fler tjejer att lära sig koda. Lärare, sponsorer, deltagare. Allt egentligen. Allt. Och vi kommer att släppa en sak ganska snart som vi tyvärr inte får prata om just nu, av lite olika anledningar. Men om man går in på tjejkoda.se så finns dels våra kontaktuppgifter, men också en stor knapp där man kan anmäla sitt intresse för typ
generellt bara, att man får information. Sen så finns vi också på Twitter, vi finns på Instagram och på Facebook. Där kommer vi också släppa upp mer information om vad som komma skall inom väldigt kort tid. Sen tackar vi för oss. Följ med oss nästa gång. Ja.